Hi, welcome to Songsytan Art. Me, Annika Göran Rodell, and my blog about artful leadership for change and conversations in the blue sofa, together with my mother, artist Gerd Göran, 104 years old. Hej mamma. Hej Annika. Är du tung i huvudet idag? Ja, allting blev lite fel. Jag skulle se hur det gick på Melodifestivalen igår kväll. Men jag somnade bort ifrån alltihopa. Och, så att jag fick inte höra resultatet. Så skulle jag höra det i morse. Och då blir det fel med tiden då också. Så att därför så har jag varit lite förvirrad. Men jag håller på att komma med nu. Lite vilsen? Ja. Ja, för du ringde till mig. Jag var nere på bryggan och gjorde min yoga. Och så... Var är ni? Ja, det var så tyst överallt. Och jag tänkte, brukar alltid vara sitta i köket och sitta och prata borta. Ingen fanns. Men nu hittar vi dig. Ja, och så hittar du tiden. Ja, jag hittade och nu tycker jag att jag är i kapp. Ja, man kan ju tappa bort sig ibland. Det är lite jobbigt. Ja, och jag märker ju det att det där att bli 104 år, det, jag märker att jag är lite ostadigare i stegen och det går väl åt ett... Ja, men mamma, du gick faktiskt ner till sjön, har du gjort två dagar? Ja, det har jag gjort, för jag tänkte att det ska jag göra. Ja, men då kan jag berätta att det är en stig som inte är helt plan. Det är 30 meters höjdskillnad och det är 160 meter ner till sjön. Ja, men sen är det som väl är det så tre röda stolar på vägen ner. Ja, på uttänkta ställen. Ja, precis lagom att sjunka ner på vägen upp. Ja, så jag vet inte om jag tycker att det är så stor skillnad. Ja, men jag tänker utmana mig på. Och sen har jag också sett att, tänk, jag ska ta med mitt ritblock ner. Och, för jag ser ändå konturer av lindarna och så är det ett... Det som står ut lite och så blir det ett mellanrum till magasinet. Och de linjerna skulle jag se om jag kan göra någonting av. Så att jag har fått en framtid där. Ja, men vad härligt. Ja. Jag vet att man behöver ha små mål. Ja, och ibland så... Men man måste uppleva så att det känns i hela kroppen att det där vill jag göra. Mm. För ibland kan man gå och hitta på det, jag måste hitta på och måste göra det. Men det måste gå ända längst in i kroppen så det blir av. Men det här kände jag, det kommer jag göra. Ta med mig mitt block ner och det är två ställen jag har som jag vill utmana. Ja, det måste jag gå ner och titta på. Som jag anar konturerna. För, mm. Och, men det kan ju bli ett nytt sätt att se. Mm. Vad blir det för teckning när man anar konturerna? Mm. Så att det tycker jag ska bli lite spännande. Jag tycker det är så bra att du hittar dina vägar i det där. Ja, jag vill inte sluta med det. Jag går och räknar ut vad jag skulle kunna hitta på. Mm. Och nu är din utställning hos Lars Lerin snart slut. Ja. Och så hoppas vi att de kanske är intresserade på Akvarellmuseet. Vi får se. Vi ser, jag har inte hört någonting om hur det blir med det där. Nej, jag vet inte, det är ju några som har köpt bilder och de kanske vill komma och hämta. Men... Jo, men jag tänker att det kanske får bli ett senare tillfälle med. Ja, men ja. Vi får se hur det går. Ja. Men det är ju roligt att de har fått vara i flera månader. Och många bekanta till mig. Och nu var det... En familj från Stockholm som jag kände för länge sedan som hade sett utställningen och kom och hälsade på mig igår. Mm. Så att det har hänt mycket, ja, men roliga saker bredvid det hela. Ja, men det sätter ju fart på livet. Ja. Och jag ska gå ut och odla nu. Jag ska gräva och fixa med jorden och sätta frön. Så vi får lite egen mat. Och jag, vad härligt att du gör det. Och jag har hört om odling.
idag, så att det, hur viktigt det är. Men jag ska gå höra på Erik Schild berätta för mig. Det får du göra. Ja. Ja, men vi säger så. Thank you for being with us, and we hope you will be back next week. Bye. Bye.